Den lilla gubben går till den gubben. Och den går till den gubben. Och den gubben går där och här. Och den gubben går här. Nu går den här gubben här. Jag tar den gubben. Som gubben går här. Det är Harry. Det går det. Det går bra. Snabba ditt nu. Ja, det är rätt. Du är klart för nedräkning. Tio. Nio. Åtta. Sju. Sex. Fem. Fyra. Tre. Två. Ett. Han lever. Ja, men det ser du väl. Han andas ju. Ajo. Ja. Åh! Titta, jappa! Det är rätt i rajten! Den här väskan, den var proppfullt med pengar. Men det var ett jädrans lås, du. Den döden. Jädrans lås, den där. Du är geni, Sinkan. Jädrans lås, den där. Det klarar pappa han. Jädrans lås, den där. Och du tar ju en öl på för att du håller den kall, du håller den kall, du. Herre, herre! Oj, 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 oj! Herre, Pelle! Hur gick det? Ta bort den! Kasta väskan! Sicka, lever du? Lukta hur läget, du ser ju hel del. Det är fantastiskt. Kasta bort den! Vad skönt, jag blev riktigt orolig, vet du. Man såg det själv, vilket fall. Vilket fruktansvärt. Ja, men det är fall. Vad är det på? Nej! Nej!
Tack.